Det här kommer ju vara kaos, alltså bara snipers. Ingen jävla som de hade förra gången med pistol med. Ja just det, crossbows är det med. Åh, hej. Har ni sett något ens? Det har jag. Nej, jag har inte sett. Jag har en pil i axeln. De är typ ute på gatan någonstans. Bygg upp på taket här nu, Esmail. Där. Bra. Vi kan rädda i nöden. Nice. Är de borta vid polisbilen och där eller? Nej, uppe. Any close Trump Tower? Okej. Åh, snyggt. En bolt med. Kom igen, flyg iväg nu då. Åh, oh, det var nära. En gång till testar vi. Han klarade det. Så failade jag totalt. Bra jobbat. Var det han som var på taket där, eller? Ja, det är två till. Snyggt skott. Nere på marken. Jag går fram. Han är jättelågt, han har ingen kill. Han ramlade ner och dog. På berget, långt bort. Han är inne i sig. Jag har fastnat i en container. Det är folk uppe på berget, southwest. Han finns inte längre. Var är allihopa? Det är ju 20 kvar. Hur många personer är 13 uppe på berget? Eller norr? Där jag är typ. Ja, där är jag. Ja, över. Vilken jäkla bas de bygger nu. Jag försöker ge sig ner den. Jag tror att du ramlar ner. Så ja. Han var själv. Lägg en lila bolt här om man vill ha. Jag kan ta medkits. Den grann är vid east. I den lilla hyddan eller?
en av de låga jag prickar han. Du springer på dem eller? Jag prickar honom. Trap går jag inte på då, gubben. Nej, hinner du fler personer på Sverige igen? Åh, oh, nej! Men hur är det miss? De är på mig. Där jag headshot med. Snyggt. Det går inte detta boys. Så ja, bra sägs. Jag tar en chug-jug. Jag har HP till dig sägs. Ligger här under. Nej, jag har kämpat. Jag ser nu. Och vi måste springa in. Ja, cyklarna är på väg. Jag har en jump pad sen. Ja, Chipsu, det är det. Och Pixel, välkommen tillbaka. Jag kommer tyvärr, eller jag blir tvungen att dra snart tyvärr. En framför oss. Woohoo! Nice. Vilket skott, boys. Jag har tre jump pads va? Fyra. Tjena Omar, Monster Yolo. Stunt Bros. Välkomna till Trim Boys. De är ju här framme. Ja, de jump padarna. De är vid mig. Wow. Den kommer bakom oss. Kommer till jump pad. Men stå still. Nej, så är det ingen skott. Aj. Inga skott igen. Ja.
Försöka ha ut ur ringen. Nej, fel. Fel knapp för 1000. Nära, nära. Hur är det miss, boys? Boom! Jäklar! Vilken match, boys! Bra spelat, alltså. 16 kills fick vi sammanlagt. Ja, det är riktigt bra. Riktigt jäkla bra. Det är bra. Ha det! Hejdå.